Sist ni såg oss var när vi hade kört in i Syrien. Nu är vi i Turkiet. Det har varit de 2 av de mest stressiga dagarna i våra liv. Vi har kört genom ISIS-områden, vi har inte haft pengar till bensin. Vi fick bara 9 liter, det var all pengar vi hade. Och vi har knappt vågat stanna bussen. Vi kör i ett väldigt oroligt område just nu och vi kommer köra in i ett väldigt oroligt område i Irak. När vi var i Syrien så var vi fast. Den enda vägen ut för oss var ju att köra genom Irak. Bara 4 dagar efter att vi hade kommit till Damaskus så fick vi beskedet om att jag hade fått mitt visum till Irak. Oh my god! Kajsa har fått sin visum till Irak! Oh my god, vad sjukt! Vi kan åka tillbaka till Europa. Ja. Oh my god, vad sjukt eller? Vad fan är oddsen typ? När alla möjligheter är helt stängda. Oh my god, vad sjukt! Guys! I got my visa for Iraq. So maybe we would need your help. I got tears in my eyes. Like I started crying. I was like, what the fuck? Wow. Irak. Oh my god, this is insane. Let's go. Let's go. The... Let's fucking go. Oh my god, Yeah. we're going home. Det enda orosmomentet då, det är ju att hela vägen från Syrien till Irak går genom ett av Mellanösterns farligaste områden just nu. Med en närvaro av ISIS. Så vår plan att vi skulle bara köra nonstop tills vi nådde gränsen. Vilket skulle innebära att vi körde nonstop i över 12 timmar utan att stanna för mat. Det enda vi kunde stanna för var diesel. Nu är vi ganska nära gränsen. Det är 20 mil kvar till gränsen och vi är ju lite stressade för att vi vill inte köra när det är mörkt. Vi kör i ett väldigt oroligt område just nu och vi kommer köra in i ett väldigt oroligt område i Irak. Och det är inte så att man liksom bara kan ställa sig vid vägkanten och sova. Så att om man vill inte köra på kvällarna eller när det är mörkt, vägarna är dåliga och det är lite farligt att köra när det är mörkt. Så vi kör lite mot klockan. Hon är ju 12:30 nu. Det är fortfarande väldigt långt kvar. Vi kan inte köra så snabbt. Jag håller på tanken nu också. Det är också en annan grej så här att det finns inte hur mycket bensinmackar som helst här. Och vi har inte heller hur mycket pengar som helst. De tar inte kort i Syrien. Det finns liksom inga bankomater som fungerar. Det går inte att plocka ut pengar utan du måste liksom växla och ta med dig in pengar in i landet. Så det är lite logistik som krävs för det här. Jag hoppas verkligen att vi kan komma in i Irak idag. Vi har liksom en enda möjlighet att ta oss tillbaka till Europa. Och det är att kunna ta oss in i Irak ut via Turkiet. Samma väg som vi körde in. Det är nu också man börjar se delar av Syrien som har blivit förstörda. Och vi såg så här UNHCR. Färdig? Vi fick bara 9 liter. För att det var all pengar vi hade. Han tog inte dollar. Ja, 9 liter bättre än inget i alla fall.
Det är så mycket känslor i kroppen nu. En del av mig vill bara hem till tryggheten. Men en annan del av mig lämnar kvar en bit av mitt hjärta här. Det var här jag fick träffa Alice familj, som också blev min familj. Vi har lärt oss så mycket om världen och om oss själva. Det här är en resa jag aldrig kommer glömma. Här är helt magiskt. Jag var nära, så här nära på att förlora ett öga. Tack så mycket. Vilken av dem? Tack. Ja, tack. Idag lämnar vi Irak och arabiska halvön. Och det känns lite sorgset typ. Vi har ju varit här i 4 månader och det känns liksom lite som att resan tar slut. Vilket den gör på ett sätt. Men vi har ju också 6 veckor kvar i Europa. Men jag vet inte, att lämna Mellanöstern är liksom som ett så här, en punkt på något sätt. Och det blir lite tårögd och det känns lite... Det har verkligen varit en speciell resa. Mycket toppar och mycket dalar och väldigt mycket känslor och... Man har lärt sig väldigt mycket och sett väldigt mycket och fått uppleva väldigt mycket fina saker. Wow! Det känns sjukt att vi ska åka in i Turkiet nu. Skitkul att se Europa och få hänga lite i Europa innan vi åker tillbaka till Sverige, men jag är lite ledsen. Jag tror vi båda är lite ledsna. Faktiskt. Mellanöstern är ju väldigt, väldigt speciellt. Människorna här är väldigt, väldigt speciella. Här i södra Irak är det väldigt grönt just nu. Vilket är väldigt ovant liksom mot
de miljöerna vi har varit i och de landskapen vi har varit i de senaste 4 månaderna. Så jag tror att vi kommer komma tillbaka till Europa och så är det helt grönt och det är blommor överallt och det kommer vara helt fantastiskt. Och det kommer vara så härligt att kunna bada och sola och ja. Det är som sagt blandade känslor. Både positivt och negativt på båda hållen. Shit vad sjukt. Det vi ska göra nu är att bara vila upp oss efter allt det här som har hänt de senaste veckorna. Tack så jättemycket för att ni har hängt med oss i Mellanöstern. Det har verkligen varit en helt otrolig resa. Så tacksam för den här resan. Det har verkligen varit once in a lifetime experience. Jag blir tårögd. Men nästa vecka så ska ni följa med till en helt otrolig plats. En magisk plats. Glöm inte att gilla den här videon, hypa den här videon, kommentera någonting fint, prenumerera på kanalen och bli medlem för att stötta oss. Så ses vi nästa vecka hoppas jag. Hejdå!